Det absolut värsta som kan hända är om elen slås ut till följd av till exempel en invasion eller en cyberattack. Om vi inte får någon el så kommer våra hem vintertid kylas ut på bara några timmar. Maten i affärerna kommer att ta slut på bara några dagar. Vattnet i våra ledningar tar slut på några timmar. Därför har myndigheterna gått ut och rekommenderat att vi alla ska ha mat, förnödenheter och förberedelser för åtminstone 72 timmar. Det är för att myndigheterna vet att det går inte att hjälpa alla invånare om det skulle inträffa en kris. Min bok heter Prepping. Att hoppas på det bästa men förbereda sig på det värsta. De här scenarierna kan handla om invasion. Det kan handla om miljökatastrof. Det kan handla om stora smitter. Det kan handla om långvariga strömavbrott. Prepparnas gemensamma nämnare skulle jag vilja säga att de faktiskt har förberett sig för olika scenarion. Vill man vara ordentligt förberedd så måste man ha en EDC, en everyday carry. Det är den väskan som de bär med sig varje dag. Det kan vara lite extra energi, det kan vara batterier till mobiltelefonen. Sen finns också bobben, bug out bag står det för. Som bara är att rycka till sig när man måste dra med kort varsel. Den ska du kunna ha med dig då på din väg mot det som kallas för bollen. Bug out location. Och det är det ställe som prepparen har förberett.